P4 vid en hastighetskontroll fördelade sig hastigheterna enligt lådagrammet. Hur stor andel körde fortare än 90 km i timmen? Ser jag att vi har det övre kvartilet här. Den här är övre kvartil. Det betyder att det är 75% där redan till vänster. Och den till höger är bara 25%. Så det ska vara 25%. Okej, vilka följande mått kan bestämmas med hjälp av lådagrammet motivera ditt svar? Medelvärde kan vi inte göra. Det vet inte vi hur många är de, så kan vi inte dividera det. Median kan vi göra. Typvärde kan vi inte göra. Kvartilavstånd kan vi göra. Och variationsbredden kan vi göra. Kvartilavstånd är skillnaden mellan 90 och 60. Median vet vi redan, där är där, som jag. Och variationsbredden är den högsta. Och subtraherar vi med det minsta.